något så här. För det är livet. Så mycket löst folk här. Så att jag blir åksjuk. Jesper, jag behöver... Det var jag, självklart. Jesper, jag behöver bunt. Vi har våra tjänstemän här, de har kommit hela vägen från Linköping och ryktet om. Och de ska här och kolla om vi drack grogg igår, om det var bra, om det var dåligt blandat. För ingen gillar skit. Då går man inte ut. Nej. Tjena. How is life? Life is very good. We got everything here. We got cops, we got nice red house and we got drunk people. And I'm tired. Asmo Edberg. Tycker om läget? Jag vill köra upp min bil, men jag vill inte hoppa vatten för regnbåten. Du får väl köra upp på den. På den? Ja. Ja, han ska ju på verkstad. Kan du le för kameran? Mm. Jag kan ju fortfarande få vatten i regnbåten nu så fort jag startar. Rulla lite. Kolla här. Ett och kika på bilarna lite, kolla. Jag och tjejen. Me and the girl. Vi har farbror blå. Alla fester som polisen inte kommer på, det är fan dåliga fester. Det är ju ingen som kan säga att det inte är godkänt nu. Nu ska jag skicka till Marcus. Klockan är typ... Oho, du är inte kördyglig och vi ska till Linköping-träffen, det är jävla dåre. 0.40. Bra att chauffören blåser 0.40. Nej. Jo. Nej. Jo. Men vi kan inte. I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down. All around this empty town. I'm searching for the lost and found. But you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare.
motion crew, and we up in our growlings when people change, but not us. And we just chilling, kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me haunting, haunting. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me haunting, haunting. 'Cause you got me haunting, haunting. Vad är det för epa då? 744.
Han är fan bakfull alltså. Vem är det här? Info sökes! Info. Han är fan död alltså. Nej. Mår skor. Jag mådde skor. Jaha. Jaha, buskröjan. Och nu dricker du. Vi är på drägträff. Eller jag menar bilträff. Shout out till Team Aggressiv. Nu får ni dansa. Det är det vi gör. Ja, vi måste dansa, ni måste lära oss. Jaha, det här. Ja, det är jag som kan här. Vad gör man då? Ja, det var fan bra alltså. Kan du inte avsluta lönen på ett bättre sätt eller? Nej tack. Medalj för varje helg. Då hade det varit bra alltså. Då hade det fan varit medaljer. Nej, det är fan så. Nej, stoppa dem inte. Nej, fan. Ja. Ja. Tjena. Jag framför detta åktorn. Detta fordon, åh fan jag bor. Varför är den så hög för? Jag får in hela min milkshake här inne. Måste spacea ut. Du har väl gjort. Det är redan foten på. Vi kan stå så. Håller du på den sidan då? Jag vill inte veta vad Jesper tänker när han ska bli. Nej, jag vill inte heller. Tänk Jesper när han...